Kära vänner, sjökan Svea, ett moraliskt ganska bedagat fruntimmer, är någonting som alla nu kan beskåda i sin, ja vad ska vi säga, allra sämsta form. Det är valborgsmässoafton, det är fredag. Det är fredagen den 30 april alltså. Och april månad är till ände. Och då, nu är det dags för fredagsmys. Ja, först som sist så tackar vi som vanligt för allt ert benägna bistånd i form av engagemang på den här kanalen. Att ni har ett engagemang på Facebook-sidor, och det är fantastiskt att se hur de här kvaliteten, ja, eller hur kvaliteten på kommentarerna helt växer och helt fantastiskt helt enkelt. Och det är ju någonting som är jättetrevligt, det här med språket faktiskt. Och ja, vi börjar ju faktiskt kunna se i en rätt så stor omfattning att många identifierar de här trollprofilerna tämligen omgående då. Och det är ju också otroligt roligt att se era spetsfundigheter när ni vänder ord och faktiskt anstränger er lite. Och det är mycket, mycket mer viktigt än vad man faktiskt tenderar att tro från början. Men ni gör en fantastisk insats i den meningen. Tack för gåvor på Swish och Patreon, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni följer Telegramtjänsten. Jaha, och det är ju så att världen står inför stora omvälvningar. Och jag vet inte om vi egentligen behöver säga det, men vi säger ju ändå att det här är ingenting som man ger sig in i utan att vara ganska så ordentligt förberedd. Det gäller alltså när man tar sig an den djupa staten. De andra människor och individer som försöker med det har en tendens att bränna sig ordentligt, och man får känna på helt enkelt att det finns mycket muskler på andra sidan. De här strukturerna är gamla som gatan, höll jag på att säga, men äldre än så till och med. Det är en riktigt ful ordning i tillvaron som har varit ledande, och nu tar det slut. Det kommer att bli helt annorlunda framgent. Och dagen till ära så kommer vi att ta upp en del saker som, och många kanske inte tänker på, det har just med det här med orden att göra och begrepps innebörd och så vidare. Vad är det ena begreppet i förhållande till det andra? Varför är det ändå skrivet som det är i lagstiftningen? Och ja, det har till och med gått så långt så att Svetsloppan är tvungen att ta bladet från munnen i så motto. Och det kommer vi få se exempel på här i det stora perspektivet, den geopolitiska spelplanen, så är det ju så att det går ju inte att tvätta ut den här historien ur ett enskilt land, och det har vi sagt så många gånger. Och det är måste till att det tvättas på ena stället och sen på det andra, och så måste det ändå löpa i varandra hela tiden. Och det är ju någonting som inte gör sig så där av sig själv direkt, utan det är väldigt, väldigt, väldigt lång planering bakom det här för att få opinionsbildningen på plats, så att det opinionsbildningsmässiga underlaget är tillräckligt för att ta till sig den information som kommer. Det är inte bara att berätta om Ivar Kreuger i början på 2000-talet och så tror man att alla ska förstå allting. Det finns folk som ändå har betett sig på det viset, och det kan man ju säga så här, det är någonting man får lära sig efter resans gång. Och ja, man trodde, eller någon i alla fall här inblandad i det här, trodde i alla fall att det var ju inte färdigt, det var inte svårare än så, det var bara att köra liksom. Så ja, men det skulle ju ge sig. Det blev lite mer faktiskt än vad man trodde från början. Det är stora saker som händer naturligtvis, och det är givetvis så att det innehåller en strategisk planering. När då
Rudy Giuliani till exempel får en husis, alltså en husrannsakan hemma, och ja, de tar massa elektronisk utrustning, så får man ju inte bara gå på den här enkla direkt och säga liksom att ja, titta jävla demokrater och jävla Joe Biden. Men så är det ju inte. Det är inte så. De lämnade till och med Hunter Bidens hårddisk. De tog inte ens med den. De skulle ha Rudy Giulianis dator. Vad innehåller Rudy Giulianis dator? Till exempel så var Rudy Giuliani borgmästare i New York vid tiden för 9/11. Det är svårt att tro att inte Rudy Giuliani, som trots allt är den som har satt dit en bra skock med maffiagubbar på den här RICO Act, och att inte han förstår vikten av strategisk planering i sådana här sammanhang, att han skulle kunna fälla 9/11 själv vid det tillfället, det är ju liksom inte ens, det finns bara inte. Det är inte ens, nej. Däremot så kan man tänka sig, utan allt för livlig fantasi, att Rudy Giuliani faktiskt har varit med i det här spelet planeringsmässigt under en oerhört lång tid. Faktiskt. Och ja, han har ju helt garanterat vidtagit mått och steg för att skydda sin egen nacke i så motto. Det har han gjort från början. Till och med de här helt uppenbart vansinniga grejerna som att köra schaktmassor till Kina. Det kan man ju säga. Och det är väl inte utan att man skulle kunna misstänka att de här schaktmassorna kanske har använts eller inte använts av någon part som inte heller kanske är så där överdrivet förtjust i den djupa statens förehavanden i Kina. Det skulle kunna vara så också. Och det måste man hålla i minnet nu. Det är så att allt det här kommer att komma upp. Det är helt jävla bombsäkert. Och det är mycket saker som kommer att verka omvälvande. Sverige är inte vad många människor har trott att det är. Det är någonting helt annat. Och det är inte någonting smickrande. Inte det minsta. Den här kartan eller rankinglistan, ska vi kalla det för då, på de dummaste länderna i Europa och så att säga vilka som är helt misslyckade på att tänka själva. Där toppar ju Sverige som bekant statistiken för utbredningen av covid-19. Och naturligtvis ligger Indien i topp då, Norrland, och sen har vi dem i, så att säga, i ett pärlband efter då, där då covid-19 eller så att säga hjärntvätten överhuvudtaget i det fallet av Stockholmsbyråkratin då är som starkast. Det är ju helt fantastiskt att se hur den här sjukdomen då, den virologiska sjukdomen, följer det mönstret. Det är ju faktiskt lite komiskt. Det är ingen slump att det finns flest vaccinerade i Västernorrland. Det är liksom inte någon slump. Inte en chans. Och det måste man tänka på. Och det är ju naturligtvis så att där de, så att säga, minst medvetna finns, där finns också de som är mest. Det jämnar ju liksom ut sig också. Det är ju inte bara kompletta idioter eller bara bra i en landsända och dåligt i en annan. Så är det ju inte. Så visst, det är en bra kraft också i Västernorrland, så tillvida. Men det är ju glest mellan fyrarna, kan man säga också. Och det är ju någonting som de som bor i den delen av landet faktiskt känner till väl. Men det är glädjande att se i alla fall utvecklingen. Och vi har delat en länk med Lidandas heter han, och hon heter det. Och det är en advokat, en människorättsadvokat. Och hon spar ju inte direkt på brösttonerna i de här sammanhangen när hon förklarar hur det här med vaccin och så vidare förhåller sig till den rättsliga ordning som befolkningen och jurister förväntar sig ska råda. Och det är ju någonting som kommer tillbaka på, eller faller tillbaka på Stockholmsbyråkratin nu. Och ja,
det är som sagt, det är skillnad på ett folk och en befolkning. En befolkning befolkar en geografisk yta. Ett folk, det är någonting som består av en massa individer där man på något vis har en idé om att de här individerna är på något vis kopplade till varandra på ett annat sätt. Det här andra sättet är aldrig någonsin definierat på någonting som skulle kunna misstas för att vara en saklig rättslig grund. Och det är helt enkelt ett hittepå för att kunna hålla på med de här indelningarna. Och i det fallet kan man ju säga då att först som sist, vi kan ta det en tillgång sen då, att regeringsformens första kapitel, första paragrafen, alltså portalparagrafen. All offentlig makt utgår ifrån någonting som inte finns definierat. Det är nivån helt enkelt på det svenska rättssystemet. Alltså en av grundlagarnas portalparagraf. Redan där spricker det. Man behöver inte vara så att säga särskilt rättslärd för att förstå att det innebär efterföljande komplikationer om det är på det viset. Och in till den här dagen har ingen lyckats definiera vad ett folk är för någonting. Och att det här kommer upp nu i samband med de här diskussionerna om folkmord och så vidare. Det där är lite känsligt skulle man kunna säga. Det är inte bara minerad mark, det är minerad mark och glödande kol dessutom. Det går inte att bli stående där inte hur som helst. Det gäller att röra på fötterna och då får man samtidigt inte sätta ner dem fel för då går det åt helvete. Ja, det är många som tycker att övervakningssamhället är ett helvete och det är naturligtvis någonting som måste visas för att människor ska förstå det och det är ju egentligen inte faran med det här som ska komma. Det är inte det den här folkbildningen egentligen syftar till nu. Utan den syftar ju till att få människor att förstå vad som faktiskt har förevarit och vad man befinner sig i för någonting just nu. Vad som redan finns. Underrättelsetjänster och för all del i Sverige också rättsvårdande myndigheter har alltså under långa tider ägnat sig åt verksamhet som inte på minsta vis är förenligt med vad den allmänna eller allmänna uppfattningen gör gällande. Det är så bara. Och det kommer att visa sig. Vi går i alla fall mot ljusare tider, tycker många, då till exempel på Svenska Dagbladet, och Nordea gör stor vinst. Kommentatorsfältet jublar på min Facebook-sida, tycker att det är fantastiskt. Och det är lite rörande att se hur mycket spydigheter man kan vräka ur sig mot bankerna på ganska kort tid. Det är trevligt. Det uppskattas faktiskt. Ja, och sen har vi i Mali en massa historia i olika sammanhang och det är ju en gammal kolonialväldes konfiguration det här med Frankrike och de flesta kommer väl ihåg då när det är en tack- och avskedsföreställning som när makaronen gav Jacob Wallenberg den franska hederslegionen. Det var ju en lite märklig tillställning det där kan man tycka. Men där någonstans så kunde man instinktivt faktiskt utan att tänka särskilt mycket känna att nu är det nog faktiskt som det är. Det är någonting som har gjorts och nu är det slut. Så. Och här får du kvittensen. Och man kan ju ifrågasätta är det lämpligt att ställa upp på sånt där. Men det kanske var stacklat då. Det ska vi ju verkligen inte utesluta i så mått då. Och det här Mali, där är det ju krig och där är det svenskar naturligtvis. Och det är, kan man ju fråga sig, vad gör de här svenskarna där egentligen? Mali har alltså ansenliga mängder naturresurser som alltså är guld, uran, fosfater och så vidare. Det är, ja, och inte är det Malis befolkning som kan tillgodoräkna sig nyttan av de här naturresurserna. Som vanligt är inte det.
Och när det gäller Frankrikes roll i de här sammanhangen så är det ju fortfarande så att i Afrika finns det mängder med länder som faktiskt betalar skatt till Frankrike, och det är ju lite speciellt. Och det här kommer ju också ta en ände med förskräckelse för de intressena som har sett till att upprätthålla de här sakerna. Och då kanske man ska tänka sig vad den här hederslegionen som förlänades Jacob Wallenberg egentligen har för innebörd då. Det är ju någonting som håller på att hända. Och i Aftonbladet frågar man sig då varför deltar Sverige i kriget i Mali? Och det var ju, kan man ju faktiskt börja undra då. Och man kan ju också undra då när Olle Svenning skriver en sån här artikel. Han är ju en gammal känd journalist eller gammal känd prostituerad som aldrig har sagt ett vettigt skit för att komma till rätta med någonting. Då, utan han har ju så att säga gått i follerna ordentligt och har hållit på ett helt liv med det. Och då kan man ju ställa sig frågan så här, hur kommer det sig att han kommer på det här just nu? Är det någonting speciellt eller? Någonting som har ändrats i sista veckan eller är det sista åren eller hur länge då, eller hur länge har så att säga grunderna för de här konflikterna i Afrika, hur länge har de funnits egentligen, vem är det som har etablerat vad i de här sammanhangen, finns till exempel svenska intressen där som kan vara någonting som gör att Sverige ska vara med och skydda den här verksamheten som tydligen bedrivs där då i så fall och som uppenbarligen är konfliktsökande och konfliktskapande. De där grejerna måste man tänka på nu. Och det här är ju lite mer djupsinnigt eller vad man ska kalla det för. Och så är det ju ett antal perspektiv mer än vad som normalt sett figurerar i medierna. Men det är viktigt nu alltså. Mer viktigt än någonsin. Och vi ser det mer tydligt än någonsin också. Så det är helt okej. Helt bra alltså för oss. Men det är fortfarande många människor i det här landet som de vill helt enkelt inte. Nu är det jobbigt och det blir bara tyngre alltså. Det blir bara sämre och värre. Och man ser hur den mediala situationen just nu ser ut, eller medieklimatet då i USA, så är det ju liksom, ja, det är ju pinsamt och bortom pinsamt. Och vi har en bra stund framför oss innan vi har städat ur här och fått tillräckligt med allmänt medvetet medvetande för att kunna skapa en varaktig förändring. Dock är det så här också att även om kärlen i sig går djupast här i Nord, Skandinavien då menar vi med det sagt, så är det också så att det här är någonting som inte jorden har råd med. Det går inte att ha det här på det viset längre. Det är för dyrt. Det kostar för mycket lidande och ekonomi. Och det moderna kriget är vad det är. Och ingenting annat. Och ja, här i Sverige är det så att då har naturligtvis andra länder intervenerat eller agerat under en längre tid för att åstadkomma förändringar. Och de är ju inte så dumma att de gör det utan eftertanke. De har tänkt, de har planerat. Och de har dessutom räknat ut att det är nog bra om vi plockar fram svenskar som vi faktiskt tror vi kan lita på och samverka med dem och sådana individer som kanske har en idé om att det här kanske inte har varit något bra system på det viset. Det här är någonting som har drabbat resten av världen. Och där kommer en liten detalj. Det har ju gynnat det svenska folket. Nej. Nej, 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 nej. Det har gynnat enskilda vinstmaximeringsintressen. Och nu på befolkningens bekostnad. Det är så det är. Det är inte människor i allmänhet i Sverige som har vunnit på exploateringen av Mali till exempel. Nej, det är inte så. Det är enskilda nyttomaximeringsintresse. De här jävla trolltokarna som anför argument om att det här är så bra för Sverige med de här globala företagen. Jaha, alltså verkligen. Mm-hmm. Där ser man, där ser man.
Ja. Och ja, omvärlden har sett, omvärlden har noterat, omvärlden har reflekterat och omvärlden har börjat agera. Så är det också. Det är i många olika företagssammanhang så att det pågår en massa stora omstruktureringar. Av en eller annan anledning. Naturligtvis används covid som ursäkt även i de sammanhangen. Det är ju naturligtvis tacksamt. Och även om covid kanske från början var någonting annat, så är det i vart fall ett exponeringsverktyg som används för att visa vad den djupa staten är för någonting och vad den djupa staten har ägnats åt för verksamhet under väldigt lång tid. Och det är ju någonting att ta med sig i det vidare. När svenska vapnen kan hamna i fel händer enligt Aftonbladet och då SD som, ja, då är det ju vad det är liksom. Och tro att det var någonting som SD upptäckte nu, att det var på det viset. Nej, men så är det inte heller. Alltså sen kan ju Björn Söder då liksom, ja, han kan ju konsten att framställa sig som tämligen obegåvad och liksom utan stora förberedelser, om vi säger som så då. Och ja, men det får ju fan finnas gränser. Det får faktiskt finnas gränser. Det här är allt annat än trovärdigt. Och ja, det är ju en tråkig historia och konstatera kanske för många att det finns ingenting att rösta på i så motto. Det här är en jättekulist. Det är inte så att Stockholmsbyråkratin glömde av ett parti så där. Det kom in i riksdagen och sen så det hände ingenting. Nähä. Det är liksom de Stockholmsbyråkratin, de glömde hela sin verksamhetsidé liksom. Ja. Det var så alltså. Ja. Mm. Det kan ju vara så eller så kan det inte vara så. Det är de alternativ som gives i så motto. Jaha, Donald Trump, han tycker att Oscarsgalan är ett jävla kalanka. Och ja, vad ska man säga? Tucker Carlson, han skojar om en det ena, en det andra. Och ja, vad ska jag säga? Joe Biden är ömklig, så kan vi säga. Minst sagt, det är jättetragiskt. Men i alla fall, en annan figur i de här sammanhangen är den här Jimmy Kimmel. Och Jimmy Kimmel, han hade Mike Lindell på en intervju här om kvällen på amerikansk tv. Och det var lite speciellt. Därför att naturligtvis om man inte, så att säga, tittar på, så att säga, det segmentet ur ett opinionsbildningsperspektiv, då kan det ju här bli lite tokigt. Då kan man ju uppleva då att Jimmy Kimmel faktiskt bara jävlas och är dryg och taskig mot Mike Lindell. Och det stämmer ju. Så. Men problemet med det här, det är ju det att Mike Lindell, han gör ju ett sympatiskt intryck ändå. Faktiskt. Jättesympatiskt intryck. Och är liksom inte aggressiv tillbaka och sådär, utan han väcker värme helt enkelt. Alltså det där, de tycker att Jimmy Kimmel, det är jävligt onödigt liksom, att hålla på det här viset och så vidare. Och det här är på så vis att var någonstans ska ett ishockeylag värva nya spelare? Ja, det lär inte bli i det egna omklädningsrummet då, om vi säger som så. Det måste bli, om det bara finns ett annat lag eller så, då får det väl bli i deras omklädningsrum då, eller motsvarande. Det går liksom inte på annat sätt och där måste man ta det ifrån. Det finns inget annat. Så de här, när det blir de här extravaganserna nu, alltså det är högt skjutet över mål, då är det alltså de kontraproduktiva effekterna man söker i det här. Och ja, det är klart att när han skojar om Donald Trump då, den här Jimmy Kimmel, och när det här uttalandet som Donald Trump gjorde, det 45:e presidentens kansli gjorde, då måste nästan alla tänka efter lite grann här. Och sen tar han upp det här med flåret mitt i det här.
Och det är ju liksom en grej som, det är ju rätt så, om man ska säga så, det är ju inte någon, ja, det är ingen grundkonspirationsteori, alltså det här med att man har systematiskt utsatt befolkningarna för fluor då, som klassas som ett nervgift. Och man har gjort det med syfte att påverka då, så att säga, signalförmågan, neurologiska signalerna i kroppen. Och det är klart att det är ju liksom klart dämpande. Det användes ju av tyskarna under andra världskriget i de här lägerverksamheterna också. Och ja, man kan, det är bara att googla på det, så det är svårt att liksom se hur det där kom sig egentligen, att det där har blivit så utbrett. För nu står det ju faktiskt uttryckligen på internet att man ska inte ge små barn det här, och det absolut inte. Och det här finns överallt, det här fluoret, av någon anledning. Och det är liksom aldrig någon som har riktigt klart för sig. För argumentet för användningen har ju varit då liksom att det ska vara någon tandvårdande nyttoeffekt av det här på något vis, som verkar tämligen oklar. Och det i sin tur då ska de motivera att man har det här i precis i allting då, i princip. Och det där börjar ju se lite dumt ut helt enkelt. Men det här tar Jimmy Kimmel upp istället och tycker att man ska borsta tänderna och så här. Det där är liksom, ja, och det är ju en, så här, ganska subtil grej han gör där, men det är ändå tydligt kvitto för de här texterna eller draperna som man håller på med i den typen av sändningar och program. De är ju liksom planerade noggrant, alltså jättenoga, och det är inga tillfälligheter, och det blev lite fel här och där liksom. Det här är ju inspelat också, så att det är inte direkt sändning. Även om det står live så är det inte, och man kan nästan säga så här, står det live kan man vara säker på att det inte är live. Så, och ja, det är ju opinionsbildning med ett bakomliggande syfte hela tiden, och det är viktigt nu alltså. Tänk på vad det opinionsbildningsmässiga syftet är. Och det är många som tjatar nu om att Hillary Clinton är hängd för 10:e gången, eller vad fan det kan vara. Ja. Och då måste man tänka så här, vad är då egentligen den opinionsbildningsmässiga nyttan med att hänga Hillary Clinton på Gitmo nu? Vad är det som händer exakt? Okej, hon är hängd. Så, nu är hon hängd. Ja, och då, så vad händer då? Hon är död kanske då. Det är hon ju. Och om hon är det, vad är det som händer då? Då händer vad exakt liksom? Nej, ingenting. Om hon inte hänger, vad händer då? Ja, det händer ju inte någonting då heller. Så vad är nyttan med att hänga henne? Det händer ingenting. Nej. Men att ha en rättslig process och klara ut vad som ligger till grund för vilka beslut av vilka individer för att åstadkomma vilka effekter. Är det verkligen helt säkert att Hillary Clinton inte är inblandad i verksamhet som bedrivs av Ericsson till exempel? Och det här med att undslippa sanktioner i Iran, eller för att ha verksamhet i Iran. Är det verkligen helt säkert att hon inte har någon kännedom? Kan det möjligt vara så att det finns fler saker dessutom där ett vittnesmål skulle ge ytterligare belägg, och givetvis styrkt av annan bevisning? Men varför hänga någon då? Man kan säga så här, om det här är, och det är världens genom tiderna största folkbildningsprojekt, vilken exakt roll fyller ett antal hängningar? Ja, man kan ju säga så här, det kan ju vara döden som straffpåföljd efter den rättsliga grunden är klarlagd. Det är ju liksom upp till olika länders instanser och förhålla sig till det som befolkningen tycker de ska göra. Det är liksom inte så konstigt, men det kan ju i alla fall inte vara så i det här läget att vad är då liksom den utbildnings- eller folkbildningsmässiga avansen på att göra något sånt som att hänga Hillary Clinton? Exakt vad skulle det vara? Då blir en massa hämndlysta människor glada. Massa banala människor
får sitt lystmäte på blod. Och det tar vi som grund för den vidare samhällsbyggnaden. Jag är inte exakt säker på att det är ett framgångsrecept på lång sikt. Jag anar att det är... Men så då. Ja, en riktig tralljöken nummer ett, nästan höll jag på att säga, det är väl Anders Borg ändå, när han inte står och viftar med det ena eller andra. Men viftar med sina åsikter, det gör han ju i alla fall. Och i höst är vi tillbaka i vanliga kommunikationsmönster eller konsumtionsmönster, säger Anders Borg. Och det verkar ju väldigt fint. Och ja, det är väl kanske, om vi ska säga lite tveksamt, eller? Men Anders har väl en del att stå i, kan vi tänka oss också, sen tidigare. Och det är väl inte så där jävla roligt kanske. Han har väl kanske panta in sig själv lite hårt i vissa lägen, och sen har han väl dessutom gått på en del enkla stötar så att säga, gällande hållhakar och annat i olika miljöer. Och det är ju inte så bra kanske. Men han finns ju med i de här sammanhangen nu, och det kan vi väl säga är, ja, bra, för det målar ju tydligt vad det här är för någonting. Och det får man ju också tänka på när det gäller det här källdjupet här i Norden. Det är ju ganska tydligt att ikonerna eller pianisterna måste vara tydliga i det här fallet, så folk verkligen, ja, nej, det här var kanske lite dumt då. Det kanske inte är så jävla smart med att hänga Hillary Clinton och så. Det är inte det att man inte ska lagföra de här människorna. Det är inte det att de ska gå strafffria i det fall när de har begått brott och så. Det är inte det det här handlar om. Det här handlar om vad ska vi ha för samhälle vidare. Det kanske är mer värt att tänka på, men om all offentlig makt utgår ifrån folket, ja, då kanske det är en fördel i att ha begreppet folket definierat på rättslig grund. Så det är inte helt plötsligt i samband med att någon snackar om folkmord. Ja, och andra kanske börjar anfäkta helt plötsligt. Nej, det var inget folk, det var människor som mördades. Det var ett massmord kanske, eller ja, vad det nu kan kallas för. Men det var liksom ingen enhet på något vis som angreps på så sätt. Det är ju väldigt svårt. Den svenska befolkningen är en sak. Det svenska folket är något annat som ingen vet egentligen vad det är för någonting. Och det gäller ju naturligtvis inte bara Sverige. Det gäller ju alla länder. Ett folk liksom. Jaha. Det är ett stambegrepp. Det är ett blodsbegrepp. En befolkning är någonting som kopplat till ett jordsbegrepp. Alltså, det är blod eller jord. Terra sangre. Tvärtom alltså. Ja. Men det är en bra grej nu att komma ihåg alltså. Och tänka på att de här grejerna kommer att förändra en hel del saker. Och som sagt, vi har ju lite olika sätt att fördriva den intellektuella tiden här i Sverige. Och vi har ju ett försvar som är politiserat bortom, ja, vad ska man säga, det är genuskampen, det är mito-situationer, mustkärringen där till exempel, mustantan, och ja, det är Pride-ÖB och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är det som vi har som kostar 40, 50, 60, 70 miljarder, vad det nu är just nu. Men, ja, vad syftar det till då? Vem är det som ska anfalla, invadera och göra det? För vad då? Med det sagt igen, det finns en anledning att ha en, så att säga, militär enhet. Eller entitet. Det finns det absolut. Men frågan är alltså vilka roller det här ska spela. Ska den ut och ta på sig rollen som freds- och demokratiutvecklare? Med facit i hand i förhållande till den verksamhet som den djupa staten har bedrivit de senaste 200 åren. Är det modellen liksom?
Hade jag varit den svenska modellen alldeles jättesäker det blev visst. Så. Men är det lämpligt? Borde kanske den svenska befolkningen ställa sig upp lite grann i den frågan och säga nej, men alltså vi behöver inte åka kors och tvärs över hela jorden och göra ditten och datten. Det finns inte möjligt. Det är ingen möjlighet alltså. Varför då? Vad har vi med det att göra? Det har ju en uppenbar tendens att frånhända de här länderna sitt eget självbestämmande. Milt uttryckt alltså. Mycket milt uttryckt. Det är bra att tänka på nu. Och möjligen om de ska så att säga lära sig då, för det kan de ju inte tänka, enligt västerländskt förmenande, för det är därför vi är där då, för vi tänker ju så mycket bättre än vad de gör. Då, ja, då är alltså militärt våld den grejen som är. Och ändå så är grunden i det här, det är kolonialväldespolitiken, men... Och vi skickar dit militären för att sparka ut de här kolonialväldesmakterna, eller vad då? Ska man tro på det? Nej, det är ju ingen som tror på. Det är ju inte så. Och det här är vägs ände nu. Och många tycker ju att det här är ju liksom, ja men vi kan ju ta deras naturresurser och så vidare. Och ja, visst kan man säga. Men det är ju samma att människor är inte så där jävla intresserade av att andra länder kommer hit och tar någonting alls. Det måste man ju komma ihåg. I Sydsvenskan idag så tycker man då att från experthåll att det är rimligt att betala tillbaka till Indien. Och det kan man ju säga att den typen av signalvärden har man ju inte sett så ofta så här att ja, och det handlar ju då om att ja, Indien förser bland annat Sverige med billig medicin, och det kan man ju säga så här med avseende på vem som ligger bakom de här medicinbolagen som tillverkar där nere då. Och ja, det är de gamla vanliga då, i the usual suspects för svensk vidkommande och för världens vidkommande också. Och det blir ju så att landet Paria måste köpa sina vänner här nu. Det är ju inte så att i Indien i grund och botten så tycker man liksom att men de är ju rätt trevliga och bra svenskarna och så vidare. Det är klart att de indier som har så att säga dragit nyttan av det här och låter sig mutas och så att säga spelat med i den djupa statens spel, de tycker ju att det där är bra. De tycker det, för det är ju som egennytta, oavsett om det finns i politikers munnar i Indien eller i Sverige. Det är så bara. Och det är inte religiöst alltså, som vanligt. Det är det inte, utan det är bara vad det är. Jaha, och ja, en svensk rapport skyller Iran för industrispionage och riktat mot kärnkraftsteknologi. Mm. Men hur var det nu med Hillary Clinton och det här? Var det inte något företag som mutas in i Iran? Det tror jag. Jag skulle kunna säga att jag har ett hum om vem det var som gjorde det också. På det företaget. Men hur som helst. Det här är ju någonting som ja, den rådande rättsordningen har att hantera. Men helt säkert i alla fall att Bill Clinton fick betalt för att hålla ett tal. Och Donald Trump sa innan valet 2016 att Ericsson mutar sig in, till exempel i det fallet när Hillary Clinton undantog Ericsson från den amerikanska sanktionslistan. Och då undrar ju vän av ordning när den här svenska rapporten skyller Iran för industrispionage. Men vad då? Var inte ABB redan i, eller Siemens, det bytte ju här någonstans också emellan. Ja, de bytte namn alltså helt enkelt. Mm. Men då behöver de väl knappast hålla på med industrispionage i så mått eller i den meningen. De har ju redan tillgång till det här. Och det är ju inte så att någon tror att den djupa staten inte finns i Iran. Det börjar allt fler förstå. Alltså ABB är redan på plats i Iran. Och man kan göra den dramatiskt komplicerade manövern att slå Iran ABB till exempel. Eller ABB Iran, man vill vara extra avancerad.
Ja. Så är det inte helt osannolikt att man får en träff. Och ja, det är så det är och det är så det här går till. Och det man försöker göra gällande här då det är att de har ju kommit över det här på något annat sätt. Och hela världen kan fan se hur det här har gått till alltså. Och detsamma gäller ju naturligtvis för Nordkorea. Det är ju alltid så, ska en kärnvapenmakt ha någon, då måste de ha anrikningen också så här. Det är bara så. Och ja, det är fingrar i syltburken hela tiden. Den fine svetsloppan tycker naturligtvis att det här är ganska så tragiskt att behöva uppleva. Men det han kanske känner lättnad också. Vem vet? Det är ju trots allt så att den här kulissen med den här rättsligt bärande grunden, den står på spel alltså. Ordentligt. Och det är som sagt, det finns en avgörande skillnad mellan begreppet folk och begreppet befolkning. Och ja, för att begreppet folk ska kunna äga ett värde så måste dess definition beskriva såväl första som sista individ. Annars är det en befolkning bestående av individer och det är punkt jävla slut på dem. Va? Och då säger svetsloppan så här helt enkelt i Dagens Nyheter idag. Då säger han så här, man ska ha respekt för att det är detta här när Ann Linde alltså inte erkänner det här folkmordet riktigt så där, för hon vill hålla det i luften då, va? De vill inte ta tag i det här riktigt. De går liksom som katten kring het gröt i den frågan. De vet vad som står på spel. Och exakt då så uttrycker sig svetsloppan så här. Man ska ha respekt för att detta är en väldigt komplicerad fråga. Den kan få konstitutionella, straffrättsliga och politiska effekter. De aspekterna måste man väga in. Det är väldigt få regeringar som har tagit det beslutet just av det skälen. Vi följer det här väldigt noggrant, men det är väldigt komplicerat. Ja, det är ju naturligtvis väldigt komplicerat om man ser ur perspektivet att det här är planerat och skapat med ett uppsåt att så att säga göra hela den här demokratikulissen till någonting som egentligen är helt värdelöst om det skulle dras till sin spets. Det kan man ju säga är komplicerat om man ska slingra sig ur den lilla varianten. Det är ju faktiskt en av de få gångerna han talar sanning egentligen. Det är ju ja, den andra gången, det är när ja, läpparna inte rör sig och börjar lukta ja, kväve i lokalen. Liksom. Det är den andra gången han talar sanning. Mm. Ja, det är också så att de här mystiska, ja, fabulösa, ja, Fabulous 300 och lalala, det ena med det andra. Det är vad det är. Och nu har till och med en hög Twitter-anställd, eller före detta Twitter-anställd, har, ja, tycker att det är ju lite tråkigt. Det här, det är 150 stycken ungefär enligt förmenandet där då, så ja, och de andra har ingenting med det här att göra överhuvudtaget, och det kanske är så många ungefär, det är ju naturligtvis inte, det finns ingen personalliggare på det, men det man kan säga i alla fall i det här, att i det här har, utgör Investor en liten och mer homogen grupp, och de kontrollerar dessutom kraftförsörjning och telekominfrastrukturen i, ja, den avgjort större delen av jordens länder. Nästan hela skulle man kunna säga då sådär. Ja. Det är väl de man inte kontrollerar, de är ju liksom inte mycket att kontrollera heller av det skälet. Annars hade de kontrollerat dem också. Det är ju något system, det är mera kosmetikan för att det ska se ut som det inte är överallt skulle jag vilja påstå. Och det är ju lite speciellt kanske, och hur många kan det då röra sig om i, ja, man ser, om man tittar då på de här stora globala företagen, det är ju inte så att det är liksom herr Westerberg där på Verizon eller på Carl-Henrik Svanberg från BP till, alltså ja, kungafamiljen hittar ingen bättre att sköta det oljebolaget helt enkelt. Ja. Och han fick bara låna Vita husets gräsmatta sådär och hålla tal på. Mm. To the little people. Okej. Okay. Ja, men det är lite gosigt sådär, faktiskt.
i Sverige så är det lättare att fånga folk på de här slaskiga grejerna, kan man säga. Det är mycket tilltalande för människor. Alltså lite pedofilprylar och sådär, det är ju extremt bra då. Och det nappar ju folk på. De springer sig blåa, då börjar de skrika avrättning, avrättning igen, va. Och det kan man ju faktiskt säga först och sist. Det där har man jävlade mig odlat, alltså. Det är helt säkert. Det är många saker man har odlat. Alltså allt ifrån det här med... Ja, den neuromuskulära intelligensen ska begränsas genom bedövningsmedel eller nervskademedel då, eller så, som fluor till exempel. Och det här med alltså, vilka grejer är acceptabla. Om man tänker sig tillbaka då på kanske, om vi tar slutet på 80-talet, början på 90-talet där, då, ja, det var ju liksom botox och sådär. Nah, det där var väl liksom... Och då kan man ju säga så här, en botulinumtoxin, folk visste om det. Det var att det var svingiftigt, alltså. Ett av de giftigaste ämnena som finns då. Det hade varit helt omöjligt att få in i kroppen på någon överhuvudtaget, alltså. Ja, det är annat än som dödsinjektioner möjligen då, men ja, sådär. Och sen har det där flackats, eller förflackats då på något vis. Och då kan man säga så här, sen, ja... om man tar liksom kroppsbyggning, samma kroppsidealen och det här, hur förskjutningen har gått, och då kan man ju se då den här syntolen dök upp till exempel då, som han injicerar då en vätska då för att så att säga få mera massa i, eller se ut som det är mera massa i muskeln så att säga, och ja, så där man bygger sig själv med man trycker i sig grejer som pumpar upp helt enkelt, skulle man kunna säga. Ja, och det där är ju någonting som har blivit. Och sen har ju det här, då kan man säga det i samhällsuppfattningen överlag nu då. Där har ju det här, det är liksom, det har blivit någon form av tillvänning i de här sammanhangen. Och det är ju lite sådär, och det är inte heller någon slump, såklart inte. Det är förvrängt och förvanskat hur länge som helst. Alltså de här excesserna normaliseras. Och det är ju ingenting som gynnar någon. Alltså den positiva nyttoeffekten av att trycka i sig en massa syntol liksom. Ja, alltså förutom den temporära bedövningen av ett jävla trasigt ego. Eller för stort ego kanske. Det må ju vara en sån sak. Men det är ju liksom inte... Och överlag är ju det här någonting, det är en enorm social ingenjörskonst bakom, det är en enorm planering. Och det ska man inte tro, man får inte vara så godtrogen som man tror att ingen har tänkt på de här sakerna. Fan, de har tänkt. Helt jättesäkert är det på så vis. Och det är ju lite sådär tråkigt att se att nej, de har inte tänkt alls, det har bara blivit så här. Och folk blir ju förbannade då, och nu Hillary Clinton... häng då är ju många nöjda och glada. Och ja, visst. Oavsett hur det är med den saken, om hon är hängd eller inte, vilken nytta har det gjort då i så fall då? Vad var själva poängen med just det? Var det så att de kan ställa till så mycket skada, eller är det... gör det någon skit? Nej, det kan som sagt inte vara det. Och som sagt, en känd politiker i Vimmerby gripen och är misstänkt för våldtäkt mot barn, då gottar sig ju naturligtvis folk här. Och liksom, ja, det ska vara stening och det ska vara det och det ska vara det och så vidare. Ja, för det första ska vi kanske vänta på den rättsliga prövningen. Och ja, sen kanske vi ska koncentrera oss ytterligare lite grann på det. De här rättsliga prövningarna borde vi kanske inte... Ja, det där är visserligen jävligt dåligt och det får vi väl utreda så gott vi nu har förmåga till då att hantera. Men vi bör väl i alla fall säkerställa att den rättsliga processen sker i en ordning som åtminstone inte ser ut att hata logik. Det kan ju vara en bra grej liksom. Och det är ju lite sådär si och så med det på sina håll i det här landet nu. Och jaha, det är väl tråkigt för AstraZeneca igen då, stämd av EU, och Pascal Soriot, han är vd där då på AstraZeneca, han lämnade pressmeddelande idag här på förmiddagen och han sa att de hade gjort allt de kunde för att leverera så många doser till EU som möjligt efter att Bryssel inledde rättsliga åtgärder mot läkemedelsproducenten för att inte leverera enligt kontrakt då.
Och det kan man ju kanske tycka är, och ja, vi överdrev aldrig i alla fall, säger då den här fine Pascal, en riktig fadersfigur som sagt. Och vi kommunicerar vad vi trodde vi skulle uppnå på den tiden, eller vid den tiden, och hänvisas till EUs rättsliga förfaranden på grund av underleverans. AstraZeneca-chefen medgav dock att företaget inte hade varit perfekt, men var ändå stolt över prestationerna. Vi engagerade oss för att vi ville ge hjälp. Vi trodde vi kunde göra skillnad. Vi låtsades aldrig att vi skulle vara perfekta, och vi har lärt oss några saker på vägen. Ja, vad fan ska man säga? Så vitt det är känt så skroderas det och ja, levereras en hel del information om AstraZenecas börskurser till exempel. Och de här börskurserna, det handlar om pengar. Det handlar om enskild nyttomaximering. AstraZenecas verksamhet handlar inte om någon som helst välgörenhet i något som helst sammanhang. De är kanske en av de starkare förespråkarna på planeten för immaterialrättens roll. Alltså det där är en bra grej. Alltså det, folk har stor nytta av det. Alltså. Av att huvudsyftet med ett läkemedelsbolag är vinstmaximering. Det har befolkningen stor nytta av. Enligt den här Pascal då. Det är ju lite sådär kanske. Det måste man nästan se vid det här laget, att det där är lite sådär halvdåligt. Det är väldigt, väldigt trevligt det här med Valborg, och vi har en bra kväll att se fram emot, hoppas vi. Vi kan väl konstatera någonstans i det här att någon gång så kommer befolkningen åka på en riktig, så att säga, smäll i medvetande sammanhang, och den smällen kommer inte ligga, lär inte ligga så där jättelångt bort nu. Och många kommer väl tycka det är omvälvande i så fall. Det är ju helt säkert i alla fall. Och sen är det ju frågan någonstans också, vad tar de vägen då? Och hur ska det här bli? Vad ska vi göra? Ja, det vi måste göra i alla fall, det är ju enas om, vad har vi för något problem? Vad är utav grunden till problemet? Vilka krafter har gjort vad för att föra oss dit vi nu är? I det här. Ja. Är det verkligen trovärdigt att alla jurister i hela landet har missat detaljen med att det faktiskt är skillnad på ett folk och en befolkning? Det är inte samma ord. Det är befolka och folka liksom. Eller vad? Nej. Ett folk, det är ju som, är det ett religiöst folk? Är det religion som håller på? Är det etnicitet som är ännu ett lager med hittepå och tyckanden? Det går ju liksom inte att göra någon faktisk grund på det begreppet. Och många klagar då, eller ett antal människor klagar i alla fall då, och säger att vi förringar då på något sätt men individens rätt till en religiös tro. Ja, men det vill jag väl påstå att det är väl det sista vi gör faktiskt i det här. Det är ju om vi inte lyssnar ett dugg på vad vi än säger. Individen är i sin fulla rätt att tycka och tro på vilka tomtar och troll den vill. Eller himmelska väsen eller guldsmurfar eller vad fan det nu är för någonting. Det här är ju inte skitsvårt. Det är inte skitsvårt alltså. Men ja, det är klart, de måste göra något att säga, och som någon sa, det är dags att spola ut trollen, och i någon mån så är det ju faktiskt så också. Vi får rensa lite i de sammanhangen när de här riktigt korkade grejerna kommer, och har man en jävligt svag profil också, då kan man ju säga så här, då hjälper inte argumenten, alltså då vill det till att man har argument istället, då kommer man inte undan med så mycket sådana här trams alltså. Vi säger ju faktiskt vad vi säger. Och det är ju inte svårare än så. Och många tycker att det här är jobbigt nu. Det är jobbigt med skuldmättnaden. Det är jobbigt att ekonomin går dit vi har sagt att den ska gå i decennier. Det är jobbigt nu. Men idag ska vi hålla oss lite kort, tänkte jag. Och det kan vara bra för ovanlighetens skull kanske. Och hoppas att den här valborgsmässoafton blir en trevlig tillställning för er alla.
Och imorgon är det 1 maj. Och ja, det är som sagt, blir det något bråttom så syns vi tidigare. Annars så syns vi på måndag. Och med det önskar vi alla en trevlig helg.